Nanna trodde väl afton? Åh, kanske nu! Oj, hej det! Åh, nej! Nu är det till att nöjka. Åh, nej! Åh, Laura! Sä stickas in i mig. Jävla tack. Han släpper sig inte. Hon borstar honom med håsen och fröjn och Ida, vad tycker jag? Vet du vad verkar? Jag ser det i grasen. Och vad kommer det här tyst i? Hinkelatte. Han börjar vara glad. Det här som påtar i mig. Hej, jag gick halvt och halvt med mig. Det är att påta det med hund.